Anna, idag ska vi fråga några personer om vad de tycker och tänker om samåkning. Häng med nu så letar vi reda på några. Vi letar rätt på en person vi kan ställa frågor till. Hej Anna. Hallå. Vad tycker du om samåkning? Ja, men jag gillar samåkning. Varför tycker du om samåkning då? Dels så jag kommer med någon annan, det kan vara social under tiden. Mm-hmm. Och sen så minskar man på miljöutsläppen och är skonsam mot miljön. Okej. Okay. Vad hjälper samåkning tycker du? Ja, dels så blir det inte så dyra kostnader, eftersom att det bara är en som kör. Och sen så blir miljön, det är mer miljövänligt. Och det sliter inte så mycket på däcken som det skulle göra vid två bilar. Och avgaserna blir mindre. Samåker du själv till jobbet? Alltså jag bor i Malmö så det är väldigt långt till jobbet. Och jag är den enda som bor där borta så därför har jag inte möjlighet att samåka. Okej, tack för att du ville svara på våra frågor. Hej, och nu sitter vi här med Gunima på Helleneborgsskolan. Hej. Hej. Vi har tänkt fråga dig några frågor. Mm. Vad tycker du om samåkning? Jag tycker det är bra om man kan få till det. Så blir det ju mindre färre bilar på vägarna och bättre för miljön, tänker jag. Varför tycker du så? Eller? Ja. Mm. Ja, men ofta när man är ute och kör så sitter det en person i varje bil. Och många av dem kanske egentligen är på väg till samma ställe på ungefär samma tid. Och då skulle det ju bli bättre för alla om vi försöker åka tillsammans. Dels så blir det bättre för miljön med mindre utsläpp och färre olyckor på de stora vägarna. Och sen blir det ju dessutom egentligen billigare för var och en. Vilket det kostar mig mycket mer att köra med min bil. Om jag sitter ensam i bilen eller om vi är tre stycken som delar på kostnaden. Ja. Brukar du samåka? Nej, jag är inte så bra på det. Jag har inte precis några arbetskompisar som bor på samma ställe som jag. Men jag försöker åka buss några dagar i veckan. Mm. Och det är ju en form av samkör och samåkning. Ja. Att man tar buss eller tåg eller så. Mm. Tack för att du har svarat på de här frågorna. Så mycket för er. Tack för att ni kollade på den här videon och hoppas ni vet hur viktigt samåkning är.